I veckan har ett antal europeiska länder och även ett antal amerikanska delstater kommunicerat att man nu fokuserar på att successivt öppna upp ekonomierna igen. Från en ekonomisk utgångspunkt är det här givetvis mycket positivt, men självklart kommer det också med risken för bakslag. Börsen, ja, den fortsätter att svänga fram och tillbaka och den söker nu en ny riktning. Börsnedgången var rekordsnabb, men detsamma gäller även för börsuppgången som följde därefter. Vi anser fortsatt att börsen är fångad eller balanserar mellan å ena sidan en pandemi och å andra sidan massiva stimulanser, där stimulanserna nu är dubbelt så stora som efter krisen 2008. Veckans stora och spektakulära händelse är givetvis kopplad till oljemarknaden. En oljemarknad där lagerkapaciteten nu är så begränsad att det amerikanska oljepriset med fysisk leverans i maj för ett ögonblick handlades i negativt territorium, och det är första gången det någonsin inträffat. Den extrema obalansen mellan utbud och efterfrågan kommer fortsatt att hålla i sig, och situationen kommer fortsätta att pressa oljeproducenterna att dra ner på sin produktion. Störst fokus landar fortsatt på pandemin och dess negativa effekter på den underliggande ekonomin. Just nu är det också stort intresse för den pågående börsrapporteringen, där börsbolagen inte bara kommunicerar sina vinster utan även delar med sig av sina framtidsutsikter. Framöver kommer det bli stort fokus på de länder och regioner som nu öppnar upp. Och den stora frågan är, kommer ekonomin komma tillbaks lika snabbt som börsen gjort?